Glad juletid allesammans och välkommen till en ny lucka här på Inets julkalender. Mitt namn är Simon, med mig i studion har jag Annika. Eller Granebanane som jag heter idag. Rudolf Hudolf kanske jag heter då. Ja, och detta är Inets julkalender och för er som missade gårdagens video så kommer vi ha väldigt, väldigt feta giveaways hela december fram till julafton. Och all info hittar du genom att klicka på länken i beskrivningen, men kortfattat så kommer vi ha 24 timmars tävlingar från 10 till 10 varje dag. Och du kan signa upp och vi kommer dra vinnarna av tävlingarna varje torsdag på vår livestream dubbelklick 17.00. Men nu är det fredag så den här kommer vi inte dra förrän nästa vecka. Precis, så det kommer bli en riktigt rolig jul helt enkelt, juletid i december helt enkelt. Ja. Det blir nya saker varje dag. Och också nya erbjudanden varje dag. Precis, det får vi inte glömma. Det finns på länken i beskrivningen. Precis. Så jag tänker att vi börjar att öppna luckan nummer två. Jag ska läsa ett rim och så kommer du gissa på vad du tror att detta är för någonting. Men vi vill också att ni ska gissa. Så fort jag har läst rimmet, pausa, lägg en kommentar så får ni helt enkelt se. Nu kör vi. Man ska inte se, jag gömmer mig här bak. Till denna har köerna varit långa. Inte helt enkelt att fånga. Den är stor och kraftfull men förvånansvärt tyst. Perfekt att använda med polarna om du är schysst. Jag vet att du redan önskar att du hade den stående i ditt hem. För här inne är ett... PS4. Nej! Åh, oh, hem. Kan det vara ett PS5? Jag kan inte säga det. Kan vi ha varit så snälla i år? Ska vi öppna och se? Fast på andra luckan. Tror du verkligen det? Ja, eller hur? Det är på andra luckan. Vi kör, ja. Men vi öppnar och ser helt enkelt. Yes. Helt rätt, du gissade rätt. Jag hoppas att ni gissar rätt när ni också hoppas mitt rim var så pass bra. För det här är ju ett PS5 från våra vänner från Nordisk Film. Och de har ju också pangat på med en del bra erbjudanden som ni hittar i länken nedan. Det är där också ni hittar länken för att kunna vinna det här. Ja. Gud vad trevligt. Mm. Och vinnarna som vi sa i början kommer vi dra på dubbelklick på torsdag nästa vecka klockan 17.00 i vanlig order. Men vi kommer att köra en sån här lucka varje dag hela december fram till julafton. Så då ses vi helt enkelt imorgon. Samma tid, samma plats. Det gör vi. Hej då!